Seb Jonasson som vann lopp så sent som igår, va? Ja, precis. Det var ju roligt det här. Ja, ta två dagar på raken. Lavina, hur enkelt var det här? Ja, det var ju väldigt enkelt. Det blev det ju. Tussarna kvar och det var en del sparat, det måste jag säga. Hur mycket hjälp fick du att du varit nedstruken, för det var en riktigt snabb start? Ja. Alltså hon är ju ruskigt kvick första biten där. Alltså det, ja, jag behövde inte köra på röttens idag för att vi skulle ta oss till ledningen. Så jag tror faktiskt att hon hade spetsat även om vi hade haft där ute fortfarande. Hur bra slag är hon i? Ja, men det känns ju som att hon har hittat formen nu igen. Hon har ju varit ute mot väldigt tuffa kullkamrater hela livet egentligen. Nu har vi inte haft så mycket poäng här på slutet, så har vi fått leta lite lättare lopp och sådär då. Men det känns som att hon är på G igen. Kul, grattis igen. Tack så mycket.